Hej allihopa, jag heter Erik. Vi är tillbaka med ett nytt avsnitt av vår dagliga podcast på svenska. Jag hoppas att ni mår bra. Sätt er bekvämt med en kopp kaffe eller te. Är ni redo att dyka in i det svenska språket? Här hör ni det svenska som människor pratar på gatorna i Stockholm eller Göteborg. Hej, jag heter Lina. Idag vill vi hjälpa er att träna er hörförståelse. Ni ska förstå riktigt svenska, inte bara det från grammatikböcker. Vi pratar som man pratar med vänner, familj eller kollegor. Det här är riktigt svenska, med pauser, skratt och vanliga uttryck från vardagen. Ja, idag pratar vi om vardagen. Vi berättar hur vi spenderar våra dagar. Vi pratar om arbete, familj, vänner och fritid. Det är saker som alla kan känna igen. Ja, vi pratar om frukost, jobb, hobbyer och helger. Kanske lär ni er också några typiskt svenska saker. Vår podcast är för alla som lär sig svenska, från nybörjare till mellannivå. Även de som redan kan mycket svenska kan lyssna. De kan slappna av och träna sitt uttal. Och oroa er inte om ni inte förstår varje ord. Det är helt normalt. Ni behöver inte översätta allt. Det viktiga är att ni förstår huvudidén. Fråga er själva, vilka känslor hör ni? Vad handlar det om? Vad är temat? Så lyssnar ni också på ert modersmål. Ni analyserar inte varje ord. Ni förstår meningen genom ton och sammanhang. Med övning händer samma sak på svenska. Vårt andra tips. Lyssna flera gånger. Podcasten varar 1 timme. Men ni behöver inte lyssna på allt på en gång. Ni kan lyssna på de första 10 minuterna idag. Imorgon kan ni lyssna igen och sedan fortsätta. Upprepning är väldigt viktigt för att komma ihåg ord. Om ni vill kan ni först lyssna med undertexter. Då förstår ni mer. Sedan kan ni lyssna utan undertexter. Det är den bästa träningen för ert öra. Ni kommer att märka att ni känner igen ord som ni redan har hört. Och just då börjar hjärnan verkligen att spara språket. Om ni gör det regelbundet kommer ni att märka framsteg snabbt. Jag rekommenderar också att ni inte lyssnar för länge på en gång. 10 eller 15 minuter är perfekt. Sedan ta en paus, gå en promenad, lyssna på musik eller gör något annat. Om ni nästa dag lyssnar på samma del igen kommer ni att bli överraskade över hur mycket ni redan förstår utan att ni ens försökte plugga. Hjärnan fortsätter att arbeta helt automatiskt. Ja, det stämmer helt. Och jag vill lägga till något. Upprepa meningar som du gillar, högt eller tyst i huvudet. Om du till exempel hör "Jag vaknar 7:30". Säg det efter. Ändra sedan meningen lite. "Jag vaknar 8:00". "Jag vaknar 9:00 på helgen". På det sättet lär du dig att använda språket på ett flexibelt sätt. Du lyssnar inte bara, du börjar också prata aktivt. Det är nyckeln. Upprepning, variation och glädje. Många som lär sig svenska tror att de måste förstå varje ord, men det stämmer inte. Språk är som musik, rytm och känsla. Om du slappnar av och bara lyssnar lär du dig mycket mer. Tänk dig att du lyssnar på din favoritlåt. Du förstår inte varje ord, men du kan sjunga refrängen, eller hur? Med ett språk är det likadant. Precis. Och det är helt normalt att inte förstå allt i början. Om du förstår 50% idag är det jättebra. Imorgon kanske du förstår 60, i övermorgon 70. Med tiden kommer du att märka att du förstår nästan allt utan ansträngning. Det är som med träning. Man ser inte resultat varje dag, men efter några veckor är man mycket starkare.
Så slappna av, lyssna bara och ha roligt. Le när du hör något roligt och oroa dig inte om du inte förstår allt. Förståelsen kommer med tiden, jag lovar. Bra. Då börjar vi med vårt ämne. Idag pratar vi om vår typiska dag, från när vi vaknar till förmiddagen. Jag börjar med mig själv. Vanligtvis ringer min väckarklocka 7:30. Men, ärligt talat, går jag aldrig upp direkt. Jag trycker nästan alltid på snooze. Ibland en gång, ibland 3. Varje morgon är det samma sak. Jag ligger i sängen och tänker, bara 5 minuter till. Och självklart blir det aldrig bara 5 minuter. När jag till slut lyckas gå upp går jag direkt till badrummet. Där börjar min dag. Jag tänder lampan, borstar tänderna och tvättar ansiktet, helst med kallt vatten. Det gör mig pigg. Sedan använder jag ansiktsvatten och en kräm. Det är min lilla rutin för att säga till mig själv, nu börjar dagen. Och sedan kommer duschen. På vardagar duschar jag snabbt, men på helgerna stannar jag gärna lite längre under det varma vattnet. Då tänker jag, planerar min dag eller sjunger lite, men bara om ingen hör. Efter duschen klär jag på mig. Det tar ibland längre tid än jag vill. Jag står framför garderoben, tittar, funderar och till slut tar jag ändå samma kläder som igår. Jag vet, det är lite tokigt, men sån är jag. Det känner jag igen. Min väckarklocka ringer 7:00. Jag ligger oftast kvar några minuter, ibland 5, ibland 20, beroende på hur trött jag är. Och ärligt talat frågar jag mig varje gång, varför ställer jag klockan så tidigt om jag ändå stänger av den? Till slut tvingar jag mig att gå upp. Jag går till badrummet, tvättar ansiktet med kallt vatten. Det är verkligen det bästa sättet att vakna. Sedan borstar jag tänderna, tar en snabb dusch och är äntligen redo för dagen. Jag gillar den stunden när man är fräsch, har rena kläder och dagen precis börjar. Och sedan kommer min favoritstund på morgonen. Frukosten. Utan frukost fungerar jag inte alls. Jag är den klassiska typen. Starkt kaffe och en croissant, ibland med sylt. Om jag har tid går jag till det lilla kaféet på hörnet. Jag dricker min espresso stående, som många gör här. Det är nästan som ett litet morgonritual. Det tar bara 2 minuter, men det får mig att känna att dagen verkligen har börjat. Om jag stannar hemma gör jag kaffe med mokakannan. Doften av nybryggt kaffe är för mig den bästa starten på dagen. Sedan sätter jag mig vid bordet, tar upp mobilen nästan automatiskt och kollar snabbt nyheterna eller mejlen. Och sedan kan dagen verkligen börja. Och ja, det känner jag igen. Jag gör samma sak. Jag tittar på nyheterna på morgonen, vädret och ibland meddelanden från vänner. Det är min lilla start på dagen, innan allt verkligen börjar. Jag vet, många säger att man inte ska använda mobilen på morgonen. Men för mig har det nästan blivit en vana. Jag dricker mitt kaffe, läser rubrikerna och kollar snabbt om någon har skrivit. Det känns som ett ögonblick mellan sömn och dag, mellan vila och arbete. Ändå märker jag ibland att det känns bra att låta mobilen ligga. Särskilt på helgerna. Då sitter jag vid frukostbordet, lyssnar på musik eller bara på tystnaden och dricker mitt te. Inga nyheter, inga mejl, ingen stress. Det är så sällsynt, men så värdefullt. Efter 2 minuter tänker jag alltid, kanske har jag missat något viktigt.
Men om jag låter bli att kolla känns det mycket lugnare efteråt. Huvudet är klarare, jag tänker på enkla saker, vädret, mina planer, vad jag vill göra under dagen. Det låter enkelt, men sådana små stunder gör en stor skillnad. Ja, det kan jag verkligen förstå. Jag har också provat det, de där 10 minuterna utan mobil på morgonen. Och jag kan säga, det är mycket svårare än man tror. Man tänker att det är lätt, men handen tar automatiskt upp telefonen. Det är nästan som om den är en del av oss. Jag har märkt att jag ofta inte ens har någon speciell anledning att använda den. Jag öppnar mejlen, sedan nyheterna, sedan WhatsApp, bara av vana. När jag jobbar hemifrån sätter jag mig vid datorn efteråt, läser jobbmejl, kollar vad som behöver göras och dricker min andra kopp te. På morgonen dricker jag gärna grönt te eller kamomillte. Kaffe är ibland för starkt för mig. Det gör mig snarare nervös. Te ger mig energi, men på ett lugnare sätt. Intressant nog märker jag att jag kan koncentrera mig bättre när jag inte kastar mig in i dagen direkt. Om jag tar mig tid på morgonen att göra något medvetet, dricka te, öppna datorn, sortera mina tankar, då börjar jag dagen mycket mer balanserad. Men det finns förstås också andra dagar då jag redan under frukosten har mobilen i handen. Jag tänker, jag ska bara kolla lite snabbt. Och plötsligt har en halvtimme gått. Jag har inte lärt mig något nytt, inte läst något viktigt, men tiden är bara borta. Det är som en liten fälla. Därför försöker jag ibland ha en digitalfri dag. Ingen mobil vid maten, inga sociala medier, inget ständigt kolla. Det känns konstigt i början, nästan som att sluta med något. Men i slutet av dagen är jag lugnare. Jag känner att jag är mer i det verkliga livet igen. Det låter verkligen bra. Jag tror att jag borde prova det också. Kanske börjar jag imorgon, efter att jag har lyssnat klart på den här podden. Men på riktigt, det är en fin tanke att leva dagen mer medvetet utan att direkt fastna i den digitala virveln. När jag är klar med min lilla morgonrutin gör jag mig redo att gå ut. Jag packar min plånbok, tar nycklarna, kollar att datorn är laddad och så går jag. Jag cyklar oftast, ibland tar jag tunnelbanan. Jag bor i centrum så jag behöver ingen bil och ärligt talat, jag vill inte ha en heller. Trafiken här är hemsk. På cykeln går det snabbare och jag älskar känslan av att åka genom gatorna, andas frisk luft och se hur staden långsamt vaknar. Jag tycker att det är den finaste stunden på morgonen. Man ser så många små saker som man aldrig skulle lägga märke till i en bil. Ett nytt café, ett träd som blommar, en katt som solar sig. Och ibland får jag de bästa idéerna när jag cyklar. Jag tänker på ett projekt jag vill göra eller på ett samtal från dagen innan och plötsligt kommer en bra lösning. Rörelse hjälper mig att tänka. Det känner jag igen. Jag går oftast till fots eller tar tunnelbanan, men det är samma princip. När jag är på väg lyssnar jag ofta på svenska poddar eller musik. Ibland skriver jag ner idéer i mobilen, tankar till lektioner, saker jag vill komma ihåg eller ord som plötsligt dyker upp. Jag gillar den där stunden mellan hemmet och jobbet. Det är som en övergång, en mental förberedelse. Många tror att hemarbete är perfekt. Ingen trafik, ingen stress. Men jag tycker att vägen till jobbet har något viktigt. Det är en gräns mellan privat och arbete. När jag går till kontoret lämnar jag allt hemma. När jag jobbar hemifrån går jag direkt från sängen till skrivbordet. Det är ibland för nära. Man kommer aldrig riktigt bort från jobbet.
Därför har jag små rutiner när jag jobbar hemma. Jag klär mig som om jag skulle gå till kontoret, tar en kort promenad eller brygger kaffe medvetet. Det hjälper mig att ställa om i huvudet. Och faktiskt fungerar det. Man känner sig genast mer strukturerad. Kläder, rörelse, rutiner, små saker. Men de gör skillnad. Ja, absolut. När jag undervisar online gör jag likadant. Jag har på mig vanliga kläder, även om ingen ser mig. Det handlar inte om utseendet, utan om känslan. Om man ser redo ut, känner man sig redo. Det gör stor skillnad. Och nu när vi båda är redo i kropp och huvud kan vi prata om nästa del av dagen. Jobbet. Väldigt bekvämt, men det kräver säkert koncentration. Man måste tala långsamt, upprepa och vara tydlig. Jag tror att det inte är så lätt. Jag har själv upplevt hur svårt det kan vara att lära sig på ett annat språk. Man förstår ett ord, sedan inte, och man tappar lätt tråden. Då är det viktigt att läraren är lugn och tålmodig. Och ärligt talat, Erik, du låter som en väldigt bra lärare. Dina elever har säkert tur. Kroppsspråk är också mycket viktigt när man lär sig. Det hjälper när orden inte räcker till. Jag minns hur min svensklärare alltid använde gester för att förklara saker. Det hjälpte mig mycket. Förresten, vad har du för elever egentligen? Är de alla på samma nivå eller väldigt olika? Väldigt olika. Vissa är helt nybörjare. Andra kan redan prata ganska bra. Några lär sig svenska för jobbet. Andra för att de vill flytta till Sverige. Och några bara av intresse eller kärlek. En av mina elever lärde sig svenska för att han blev kär i en kvinna från Göteborg. Nu är de faktiskt gifta. Jag var till och med på deras bröllop. Det var en fantastisk känsla. Språk kan verkligen förena människor. Jag blev själv lärare för att jag som översättare jobbade för mycket ensam. Undervisningen ger mig energi. Det är en härlig känsla när en elev efter några månader plötsligt kan tala hela meningar och ler för att han förstår något. Jag försöker visa mina elever att fel är något bra. Utan fel kan man inte lära sig. Jag brukar säga, den som pratar gör fel och den som gör fel lär sig. I mina lektioner ställer jag många öppna frågor. Jag vill att alla vågar prata, även om de inte är säkra. Lite i taget öppnar de sig. Det är som en fjäril som långsamt kommer ut ur sin kokong. Först försiktigt, sedan med allt mer mod. Det var verkligen fint sagt. Jag tycker det passar även för mitt jobb, även om jag gör något helt annat. Jag jobbar med digital kommunikation. Jag sköter sociala medier för ett svenskt företag. Vi gör produkter för hemmet och designföremål. Mitt jobb är en blandning av kreativitet, strategi och lite psykologi. Jag skriver texter, planerar bilder, väljer videor och följer vad som fungerar på nätet. Det är viktigt att förstå vad folk gillar när de är online och hur man fångar deras uppmärksamhet. Till exempel fungerar ett inlägg 8:00 på morgonen helt annorlunda än ett på kvällen. Jag analyserar siffror och planerar inlägg i förväg. Jag använder program som visar när våra följare är aktiva. Det hjälper mycket. Många tror att jag bara sitter med mobilen, men det stämmer inte. Jag jobbar mycket med data, tabeller och planering. Ibland är min dag väldigt färgstark. Jag skriver inlägg, diskuterar idéer med designteamet, svarar på kommentarer och planerar kampanjer. När ett inlägg får många likes blir jag glad. Då vet jag att jag har hittat rätt ton. Men det är också krävande. Man måste alltid vara kreativ, alltid närvarande, alltid vänlig. Ändå älskar jag det, för jag lär mig något nytt varje dag. Och ibland får jag roliga meddelanden som fin produkt, var kan jag köpa den? Sådana små saker gör mig glad. Ditt jobb låter verkligen spännande. Jag tror du behöver mycket ordning, men också hjärta.
Det påminner mig om undervisning, förberedelse, tålamod och glädje är det viktigaste. Jag tycker våra yrken har något gemensamt. Man arbetar med människor, man kommunicerar, man hjälper andra att förstå. Jag jobbar oftast 2 dagar hemma och 3 dagar i skolan. Det är en bra blandning. Hemma har jag lugn och kan fokusera. Men i klassrummet finns energi, skratt och samtal. Det saknas ibland hemma. Ja, det förstår jag. Jag har också båda delarna. 2 dagar hemma, 3 på kontoret. Hemma jobbar jag mer koncentrerat. Ingen stör mig och jag får mycket gjort. Jag kan koka te på rasten eller gå ut i trädgården en stund. Men ibland känner jag mig ensam. Jag saknar pratet med kollegor, småpratet i köket, skratten. På kontoret är det livligare. Man pratar, delar idéer, arbetar tillsammans. Men det är förstås också stökigare, många möten och ibland svårt att få något gjort. Blandningen är perfekt, men jag märker att det är svårare att dra gränser hemma. Jag säger ofta, jag jobbar bara till 6 och plötsligt är klockan 7:30. Det finns ingen tydlig slutpunkt. På kontoret stänger jag dörren och går hem. Hemma finns jobbet alltid kvar. Därför försöker jag ha små ritualer. Verkligen stänga av datorn, ta en promenad, lyssna på musik. Då kan jag släppa taget. Det är klokt. Jag gör likadant. När jag är klar tar jag en promenad. Det är mitt tecken, jobbet är slut. Och ibland lyssnar jag på musik, jazz, rock eller gamla vinylskivor från min pappa. Det varma ljudet hjälper mig att koppla av. Efter jobbet försöker jag fokusera på enkla saker. Laga mat, träffa vänner, titta på serier. Jag såg nyligen en svensk serie om en familj i norr. Lugn, men väldigt fin. Jag tittar också gärna på serier, men med svenska undertexter. Då lär jag mig samtidigt. Och jag lagar gärna mat, det gör mig avslappnad. Att skära grönsaker, röra i såsen, det är som meditation för mig. Jag gillar internationella rätter, men också enkla saker. På helgen går jag till marknaden, köper färska råvaror och äter med min familj. Det är vår lilla tradition. Det påminner mig om vad som är viktigt. God mat, tid tillsammans, skratt. Vänner är också mycket viktiga för mig. Jag tror att några riktiga vänner är mer värda än många bekanta. Med dem kan man bara vara sig själv. Man behöver inte låtsas. Och familjen, ja, den är livets hjärta. Jag bor fortfarande hos mina föräldrar. Det har sina för- och nackdelar. Men jag är tacksam för deras närhet. Jag bor ensam. Det har också sina bra sidor. Tystnad, frihet. Men ibland saknar jag värmen. Och ja, kärlek. Det stora ämnet. Idag träffas många genom appar. Jag tycker inte det är något fel så länge man är ärlig. Kärlek kommer ofta när man minst väntar det. Och i slutändan letar alla efter någon där man känner sig hemma. Det var fint sagt. Och på tal om hemma, resor hör också till. Jag älskar Sverige. Varje del av landet är annorlunda med sin egen rytm, dialekt och mat. Jag gillar Skåne med sina fält och gårdar. Du kanske gillar Norrland med skogar och sjöar. Den här variationen gör landet speciellt. Och till slut är det lika vackert överallt, bara man är med rätt människor. Det håller jag med om. Och det är precis likadant med att lära sig svenska. Det är inte viktigt att göra allt perfekt. Det viktiga är att man har glädje, att man fortsätter. Varje minut du lyssnar tar dig framåt. Ja, lyssna, upprepa och ha tålamod. Språk växer långsamt men säkert. Och en dag märker du att du förstår, helt utan översättning. Precis. Tack för att ni var med oss idag. Vi hörs snart igen
och ha det så kul när ni lär er svenska. Hej då, Erik! Hej då, Lina!